Varmt välkommen tillbaka till Fantasytuben och reaktioner i omgång 3. Jag kommer gå igenom lite hur det gick. Jag drog mitt frikort i omgången som var, så jag kommer gå igenom lite hur det gick. Vilken spelare jag är nöjd med. Jag kommer berätta vad jag gjorde fel, men innan jag gör det så dra gärna like, prenumerera gärna, uppskattas mycket, så hoppar vi in i det. Och 53 poäng hittills och en omgångsrank på drygt 6000 där, så det känns helt okej. Okay. Jag skulle säga att mitt lag presterade faktiskt riktigt bra den här omgången. Det enda problemet var att det var extremt många välägda spelare som presterade bra och dessutom många av dem som hade kaptensbindeln på sig. Men innan vi går in på kaptensbindeln så vill jag bara säga att jag känner mig nöjd. Jag valde mellan Valdimarsson och Friedrich och än så länge var ju Friedrich rätt val. Tack också alla som supportade det valet. Sen hade jag ju dubbel Kalmar defensiv också med Lindahl och Lindahl skulle ju också kunna haft assist och det kan man väl säga om Lindahl varje match att han skulle kunna haft ett assist, så vi får se när de kommer lite också. Lund är extremt nöjd med hur han gick ifrån matchen utan assist. Det står skrivet i stjärnan vill jag få säga, därför att det är väldigt svårt att se med så mycket och helt okej kvalitet också på inläggen, så skulle jag säga att han kanske förtjänar en assist den här matchen, men han fick ingen, men ändå fina poäng från honom. Och en femma då, trots tappad nolla, det vittnar ju lite om vad det kunde ha blivit om man hade fått en assist och en nolla dessutom också. Så fina bonuspoäng har honom både offensiva och defensiva, som vanligt får man väl säga med Lund. Mer om det lite senare. Jag hade Andersson också, jag valde att behålla honom på frikort, så jag kände att jag ville ha honom på lång sikt. Han är fortfarande på fasta situationer och Djurgården studsade tillbaka, gjorde en ganska bra match, helt okej skulle jag säga. Jag ville också säga alla ni som hade Berg eller gick på Oliver Berg, jag var sugen på att ta in honom i frikortet men gjorde inte det. Jag hade lite feeling för honom och man kan väl säga att det var fel å ena sidan men rätt å andra sidan med tanke på att han hade ett XG över 1. Så högst XG av alla den matchen och han borde absolut gjort mål. Jag är inte så orolig för Berg, så har du honom så skulle jag absolut behålla honom. Han ser fin ut och han ser het ut och jag tror att målen och assisten kommer komma framöver. Men en fin nia på Elias Andersson där. Känns bra och Modesto väntar jag också. Vi får väl se hur det går mot Värnamo borta. Sen har vi Skrabb på 11 poäng, fint, han tog också in i frikortet, så jag har ju trippelt Kalmar men jag är inte Rajovic. Och Skrabb och Rajovic fick ju 11 poäng båda två, eller Skrabb fick 11 poäng och Rajovic fick 12, så ungefär samma poäng båda två. Sigurdsson borta mot MFF får jag kvar, sen hade jag ju för sig också i AIKs anfall, vi får se hur det går för honom, men Traoré fick ju också en lite turlig straff, så han har haft lite stolpe in och alla oss som har Traoré kan ju skatta oss lite lyckliga, men samtidigt känns det ju inte helt ologiskt med tanke på att han och Thelin toppar förväntade målinvolveringen i hela allsvenskan, så de två känns ändå som gedigna och bra val som jag kommer att ha kvar på lite kort sikt på Thelin och lite längre sikt på Traoré över dubben. Den stora besvikelsen var givetvis Bernardsson. Han gjorde 3 mål ennast förra gången och tänkte jag sätter assist på honom för han får väl åtminstone en return, men det fick han inte. Han fick en poäng istället och med tanke på alla som hade Traoré som kapten, med tanke på att alla som hade Besara som kapten, även om Besara blankade, så fick han ändå 4 poäng, vilket är ju 3 poäng mer som dubblas då i kaptensvalet. Så förutom första omgången där jag fick en hyfsad träff på Besara, så har jag ju haft 3 poäng, 3 poäng och 1 poäng på mina kaptensval, vilket är en stor besvikelse och det gör ju också att omgångsranken inte kanske är topp 1000, för det känns som att jag hade haft någon annan spelare i hela spelet, så hade ju den gröna pilen varit åtminstone betydligt större än vad den varit nu. Men jag är ändå ganska nöjd, jag är nöjd med valet och även om Bernason gick sönder nu, vi får se lite hur det blir. Vill också säga att du kanske ska avvakta med att sälja Bernason med tanke på att vi får startelvan kommande 2 matcher. Så även om det är kort mellan matcherna, nästa 2 matcher, så får vi ju startelvan, så om du kan så avvakta lite med honom. För det kan absolut vara värt att behålla honom. Kanske är det rent av så att du vill ha honom till nästa omgång om det visar sig att han startar. Kikar vi lite på bästa elvan hittills, så är det ju Dovin, Andersson, Kurtulus i backen där. Det var ju annars mittfältarnas omgång med Rygaard på 13, Skrabb på 11, Larsen på 11. Larsen för övrigt fin. De 2 sista matcherna har varit riktigt starkt för Larsen. Så gick du på honom eller du är intresserad av honom, är han absolut ett bra alternativ. Findell gör ett mål. Han gör ju det lite ibland. Springer in där i boxen och fick, efter en hörna situation där så fick han ett ganska bra läge som han förvaltade på bästa sätt. Sadik gjorde mål, Rygaard gjorde 2 mål, Traoré gjorde 1 mål och 1 assist. Och kikar vi lite på spelarna inför omgången här, så skulle vi kanske kunna börja med Lund här. För
Tittar vi lite på hans förväntade assist så har han ju en och en halv förväntad assist hittills i matchen och hittills i spelet. Och han har ju hittills bara gjort en assist. Målhotet är ju extremt litet utan han kör ju inlägg från sin vänsterkant där som vi har sett. Men ett pris för 6,0 kanske avskräcker vissa och att han inte gjort så mycket poäng hittills avskräcker kanske också vissa. Men jag är extremt nöjd med honom i mitt frikort och både med tanke på hans offensiva hot, både med tanke på att assisten kommer komma, är helt säker på det. Men också om vi tittar på bonus, han har 8 stycken bonus, 5 offensiva och 3 defensiva bonus på 4 matcher, vilket är riktigt, riktigt bra. Riktigt bra, så jag är riktigt nöjd med att ha honom och när jag spelar honom så kan jag alltså räkna med att få 2 bonuspoäng varje match bara för att han är där och gör sina inlägg, sina offensiva inlägg då. Så en förväntad målinvolvering på 0,41 är ju riktigt bra för en back också och tittar vi på Häckens schema så Häckenspelarna, om de inte är skadade, är det ju inga som vi är intresserade av att byta bort, för det är ju Värnamo hemma. Sen är det visserligen Djurgården, kanske lite tuffare match, men det känns som att Häcken har de verktygen som behövs för att göra mål på diffen också. Halmstad borta, förväntar jag mig en målrik match och Degen hemma också målrik match. Och sen har de ju dubbel och eftersom de är det bästa laget i serien just nu så bara det att de har en dubbel gör att man vill trippla upp där. Så Kristoffer Lund är ju den spelare som jag skulle vara mest sugen att ha i mitt frikort i nian och jag hoppas att han får behålla sin plats. Jag hoppas att han får spela 90 minuter i båda matcherna och jag hoppas att han håller hela vägen till dubbeln. Nästa spelare som känns intressant, det känns som att det krävs kanske mer än en match för att säga att han är tillbaka, men vi kan väl säga det ändå, Rygaard är tillbaka. Lite bonus, men mål och assist den här matchen, han hade ju inte gjort så mycket väsen, han missade ju straff förra matchen. Och 10,5 miljoner gjorde ju att många sålde honom och jag kan bara beklaga om du sålde honom. Jag var en av dem som jag övervägde, med tanke på att han har presterat så dåligt så hade jag inte med honom i mitt frikort. Han är fortfarande 10% ägd så det känns ju fortfarande lite när han gör mål och assist och även om jag hade Traoré så när Traoré gjorde målet där i slutet så ja, det är svårt, man måste nästan trippla upp på Häcken för att tjäna på dem, annars så riskerar man att förlora hela tiden successivt. Så när han fått igång spel lite, bonus lite och kanske lite mer utrymme nu när Sadiq är borta och ett XGI på 90, alltså förväntad goal involved, målinvolvering per 90 minuter, alltså 0,61, vilket innebär att han gör mål eller assist ungefär ja, 6 av 10 matcher kan man väl säga då. Och hittills så förväntas han göra ungefär en mål en assist, men jag tror att det kommer öka. Jag tror att han var ju lite skadad under försäsongen, inte riktigt med i laget, inte riktigt kurant där. Men jag tror att det bara kommer öka när han kommer in mer och mer i spelet. Och jag tror inte riktigt att han kommer nå samma höjd som i fjol, men jag tror absolut att han kommer göra sig värd på sikt priset på 10,5 miljoner. Och det gör ju också att det är en spelare som jag nu återigen överväger ha i mitt lag. Framförallt för dubben i nian. Han har ju samma schema som Lund med tanke på att de spelar i samma lag. En annan spelare som jag också hade i frikortet och fick ju 11 fina poäng den här omgången. Det var ju 2 ass på Simon Skrabb. Det ena kanske lite turligare än det andra. Men 7,1 är ju ett riktigt prisvärt pris för honom och 2 mål och 2 assist, han har ju gjort mål. 2 assist den här matchen och de 2 matcherna innan har han gjort 2 stycken mål, så det känns som att han är på gång och nu när Kalmars schema har vänt så är det absolut inte fel att hoppa på honom. Varberg borta, där tror jag Kalmar kommer göra mål. Sirius hemma kommer de definitivt göra mål. Vi får ju startelvan där, vilket alltid är ett plus. Det understrukna texten under X betyder att vi får startelvan för de lagen som spelar mot varandra. Djurgården borta är en lite tuffare match och sen är det BP och Värnamo. Där får man ju fundera lite på hur man vill prioritera och möblera om sitt lag inför dubbeln, för Kalmar har ju ingen dubbel även om de har en fin match mot Värnamo. Men Skrabb fram till dubben, och är det ju så liksom att du kanske sparar frikortet och vill dra frikortet till 7:an, så är ju Skrabb och Kalmar spelare en riktigt bra alternativ att ha de här 2 matcherna fram till ett eventuellt frikort i 7:an eller 8:an. Och Skrabb kanske är ett av de absolut bästa valen. En annan spelare som många klagade på inför, inför prestationen sist med tanke på att han hade så många lägen men brände dem är Oliver Berg, men jag skulle ändå säga att han har vuxit i mina ögon de 2 senaste matcherna, framförallt den sista matchen. Jag skulle säga att han kommer in mer i spelet, han blir mer involverad, han kommer fram till chanserna, han får liksom känslan av att han kommer till de här lägena som han gjorde i Kalmar, så Berg är på gång. Och 0 mål och en assist, tror jag bara, ja. Jag tror absolut att han kommer öka det rejält de kommande matcherna. Degerfors nu kanske gör att man avvaktar lite och Häcken borta
Känns ju också en tveksam match. Sen Kalmar hemma, Hammarby borta. Det är ju tuffa matcher, så jag förstår om man tvekar lite kring Oliver Berg med tanke på att han missade så mycket. Men inför Degen skulle jag absolut inte ta ut honom. Utan han känns som en spelare på gång, och det är bara en tidsfråga innan han kommer börja göra mål igen. Och vi väntar ju också, men jag tror också att det är bara en tidsfråga innan han kommer börja göra lite bonus och lite fler assist också. Han borde gjort 2 mål hittills ungefär, ungefär en assist, och det har slutat med en assist. Men som sagt, jag tror att Berg kommer få in siktet, och när han kanske får lite mer tid i avslutningslägen mot andra lag, så tror jag att han kommer prestera lite bättre. Och en förväntad målinvolvering per 90 minuter på 0,73 är ju riktigt, riktigt bra stats. Så har du Berg, sälj honom absolut inte inför den här omgången. Det är en av de spelarna som mycket potentiellt kan vara i mitt lag i dubben i nian. Jag kommer köra parkera bussen, men man vill ju också ha lite mittfältare och anfallare som kan prestera och som gärna har dubbla matcher. Vidare så vill jag också rekommendera Rajevic. Det var ju någon som frågade honom om mig och jag var lite tveksam. Jag tyckte att han varit lite för lite involverad och också lite tveksam allmänt kring hur kommer han och Hummet fundera tillsammans. Men det har ju visat sig att Rajevic har tagit den här platsen återigen. Visat att han är talismanen för det här laget. Han är involverad i nästan hälften av alla mål för Kalmar, och ett pris på 7,5 miljoner är absolut, absolut bra. Och jag valde vilken trippel jag skulle gå på i Kalmar, och jag valde Friedrich, Lindahl och Skrabb, och jag ångrar inte det. Jag tror att på sikt som helhet så tror jag mitt lag kanske kommer prestera bättre utan Rajovic, men vad ska man säga när han gör 2 mål i förra matchen och får 12 fina poäng. Så alla ni som hade Rajovic, det var på tiden att ni fick utdelning, och alla ni som tog in Rajovic för den matchen, det var bra spelat, för schemat vände för Kalmar, men det är fortfarande inte för sent att hoppa på varken Rajovic eller Skrabb eller någon annan i Kalmar för den delen inför deras fina schema. 2 stycken offensiva bonus visar ju att han passar ju lite också ibland till andra, men i mångt och mycket så är det ju XG som han får, alltså förväntad målinvolvering, så han borde gjort 1 mål utifrån de chanserna han har haft, men han har gjort 3 mål. Det var också en av de faktorerna som gjorde att jag avvaktade lite med honom, för det var ungefär hälften inför omgången som var. Så utifrån de lägena så borde han alltså ha gjort ungefär 1 mål, men han har gjort 3 mål. Vilket kändes som att han överpresterade, att han skulle tappa lite av det. Men han motbevisade mig och överpresterade ännu mer framöver. Så ett XG på 0,46 är kanske inte jättehögt, men han kommer spela 90 minuter, han kommer var där framme i boxen, han kommer fortsätta göra mål, och mot ett schema som Varberg, Sirius, BP och Värnamo så kommer han göra mål. Så är det så att du har honom i ditt lag eller är intresserad av att ta in honom i ditt lag, så är han ett jättefint alternativ. Så bra jobbat i så fall. Så det var allt för idag. Dra gärna en like, prenumerera gärna. Jag återkommer imorgon med lite tankar kring spelarförsäljningar. Det är ju lite spelarförsäljningar som är idag, så jag kommer gå igenom lite vilka ersättare man ska ta för Bernason och så vidare. Kanske för andra spelare som Besara också, som man är intresserad av att ta ut. Och gå igenom lite allmänt om man, jag tycker att man gör det bra eller dåliga försäljningar eller köp. Men vänta så länge ni kan med byterna. Dra gärna like, prenumerera gärna, så återkommer jag med fler videor. Tack för idag.